Jag heter Arne och kommer ursprungligen från Öland, men jag tävlar för Uppsala, Uppsalas region. Jag pluggar Uppsala så där. Jag spelar singer-songwriter musik med akustisk gitarr och piano. Jag har hållit på sedan jag var 17 ungefär. 10 år åtminstone. Så ja, jag har hållit på ett tag. Mitt mål är att kunna leva på musik. Jag vill kunna nå ut med mina texter framförallt. Vill kunna vara ute och spela på en regular basis. Så. Kunna jobba lite sidan kanske, men ändå kunna livnära. Live-karusellerna har betytt väldigt mycket. Alltså, jag pluggar ju för närvarande och det är svårt att hitta spelningar, kan jag tycka. Och i och med live-karusellen så får man i tre omgångar får man framföra sin musik i sin region. Sen är det en regionfinal, så det är jättebra tillfällen för att få öva. Kör! Alltså, bara kör. Om du så har en liten dikt i byrålådan eller om du har någon melodi, prata med någon som vill gärna skriva en text och bara anmäl dig till live-karusellen och våga, för det är jättehärlig stämning rakt igenom och publiken är varm och ingen som dömer, utan det är så här öppen och varm atmosfär, verkligen tycker jag.